Idag börjar vi inspelningen av musikvideon till 1000 själv och fira. Det kommer bli fett kul, så häng med! Nu ska vi sätta på kameran här på sidan av bilen. Vi ska ha någon slags vinkel så vi ser Petrus in genom sidrutan. Vi vågar nog inte hänga längre ut än så, tror jag. Nej. Linus och Rasmus håller på att kämpa med att få upp riggen på bilen här nu. Och det är kallt ute, så att de är nog kalla om händerna. Och jag tycker lite synd om dem. Men jag tycker det är skönt att sitta här inne. Nu sitter kameran på plats, den är säkrad, vattentätad. Så nu sticker vi och kör bilshotsen. Ja, lite god. Framar ner den lite bara. Highlightsen, sätt på igen. Ja, det är safe. Jajamän, det är görlugnt. Luta dig lite ut mot rutan och tittar ut samtidigt som du diggar till låten liksom. Oh, vad snyggt ljuset. Sol är det. Var är den då? Han ska komma och hämta tårtan från bilen nu, som han ska ha käka sen. Fuck it, jag har 1000 skäl att fira. Den här är livet av mig lämnar så sativa. Boom. Jag är glad att mina nära är vid liv. Jag är så blessad att få ha dem vid min sida. Yay. Bilscenen gick bra, vi är precis klara med den. Nu ska vi påbörja slutscenen här. Det är den så kallade tårtscenen. Det är lite Jesus sista måltiden, fast i egen tappning på något sätt. Kan du skära med högen? Petrus, 1000 skäl och fira, scen 1, tagning 1. Tack, ni har fötter. Jättebra. Vi håller på och bygger ett liksom fejkat mörker slash torkrum för de här negativen. Så därav det här röda ljuset och alla de här negativrullarna som jag har. Och det här ska ju då vara alla Petrus fina minnen med sina vänner. I och med att han har och har tagit massa analoga bilder själv. Är det här stackat eller? Ja. Både promist och allermist. Nej, men vi försöker väl få till perspektivet typ på scenen. Det blir typ, vi vill ju få det se ut som att det är ett stort rum och långt rum liksom. Dagar då solen försvann, var nära på att losa min man. Var nära på att göra något drastiskt och jag har metoder till allt. Jag börjar känna en feeling, jag inte trodde ens fanns. Yes, vad snyggt! Ja, jävligt bra alltså.